15 sekunder. Bilen rullar, klar för start. Lopp 9. Och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Galopp direkt för ett Hobby Deleton. 2 Kennedy öppnar bra utifrån, laddas. 5 Innovation Love, 6 Ike Kärmer. 2 Kennedy, 5 Innovation Love, 6 Ike Kärmer. 3 hästar i bredd som fjärde har vi nummer 8 Ingo. Det är nummer 5 Innovation Love som tar hand om ledningen före 2 Kennedy som först häst i jämna spår med 6 Ike Kärmer. Andra utvändigt 8 Ingo, tredje invändigt 4 Rebo. Tredje utvändigt före 7 Sio Tom Jett, fjärde utvändigt 9 Hakon von Haitabo. Fjärde invändigt 1 Hobby Deleton. Femte utvändigt 10 Iggy BR, 6 Ark Kärmer. På utsidan 5 Innovation Love som öppnade första 5 på en 9,2 med 2 varv kvar till mål, ny ledare 6 Ike Kärmer. Som först häst i andra spår och nummer 8 Ingo. Vi har Peter Untersteiner och Carl-Johan Jeppsson med 11 Ofelia OE och 12 Bear Time som sista hästarna på innerspåret. 6 Ike Kärmer före nummer 5 Innovation Love som tredje häst, nummer 2 Kennedy. 8 Ingo finns placerad ute vändigt ledaren. 6 Ike Kärmer, 1000 meter, passeras på 1.12,9. Vi har dem med 1500 meter kvar till mål. 6 Ike Kärmer, före 5 Innovation Love, 2 Kennedy där på innerspåret. I andra spår har vi 8 Ingo, före 7 Sio Tom Jett, 9 Hakon von Haitabo. Fjärde invändigt 4 Rebo, fjärde utvändigt 9 Hakon von 10 IGBR som fjärde i stena spår. Femte invändigt 11 Hobby Deleton. 12 Bear Time avslutar i andra spår. Strax passering 1500 meter med nummer 6 Ike Kärmer i ledningen. 1500 meter passeras på en 14,5. Rick Ebbinge ger sig in på slutvarvet i ledningen tillsammans med nummer 6 Ike Kärmer. På utsidan finns 8 Ingo, andra utför nummer 7 Sio Tom Jett, tredje utvändigt 9 Hakon von Haitabo. I rygg på ledaren nummer 5 Innovation Love. De tredje på innerspår är nummer 2 Kennedy, fjärde invändigt 4 Rebo. Iggy BR finns som fjärde häst i andra spår, får nu rygg på 9 Hakon von Haitabo som drar tåget via tredje. Samtidigt så ökas farten något där framme. 6 Ike Kärmer, 8 Ingo kämpar på utsidan för att hänga med. Innovation Love med backer, rygg på ledaren, tredje invändigt för 2 Kennedy. 2000 meter, en 14,2. 400 meter kvar till mål för nummer 6 Ike Kärmer som jagar karriärens 12:e seger i den 18:e starten. Försöker skaka av sig nummer 5 Innovation Love. Försöker i fjärde spår. Gör Magnus Tejen Gundersen då. Bakom nummer 10 Iggy Beer. Untersteiner Petre bakom 11 Ofelia OE. Men det är mycket långt fram till den undflyende ledaren. Nummer 6 Ike Kärmer. 6 Ike Kärmer har greppet med 50 meter kvar till mål. Hakon von Haitabo försöker. Kennedy vi har sträckt känd, men det är Ike Kärmer. Rick Ebbinge. Diskvalificerad nummer 10 i GBR.